30 sekunder. Femton sekunder. Startbilen rullar, är klar för start, lopp 7. Kommer ur svängen med 100 meter till start. Där släpper startbilen fältet. Jämn inledning utifrån landas 5. Boston Bore 6 Opulent Tile. Invändigt 1 Olympic Tile. Men 6 Opulent Tile tar hand om ledningen för 1 Olympic Tile. Som tredje 5 Boston Bore. Tredje invändigt 2 Dixie Dore. Galoppade för 3 Bonna Part. Som andra häst i andra spår 7 Harrison Bucco. I tredje spår ser vi nummer 8 Jackson VS. Tredje utvändigt just nu för nummer 4 Sirius As. Untersteiner Peter i ledningen med 6 Opulent Tile, 500 meter, 1.12,4 i rygg på ledaren 1 Olympic Tile. Christian Malmin, tredje invändigt Dixie Dore och Flemming Jensen. Som första häst i andra spår 8 Jackson VS, André Eklund, andra utför Harrison Bucco och Rick Ebbinge. Tredje ut för 4 Syrish As, Carl-Johan Jeppsson. Fjärde invändigt för 5 Boston Bore, Johan Unterstein. Femte invändigt 3 Bonaparte, Björn Goop. 1300 till linjen i lopp 7. Ledare gör Untersteiner Peter, 6 Opulent Tile med 8 Jackson VS på utsidan. Vi passerar 1000 meter på 1.15,4. Med 6 Opulent Tile i ledningen. På utsidan 8 Jackson V som nu finns sida vid sida. Rygg på ledaren 1 Olympic Tile. Andra utvändigt för 7 Harrison Bucco. Tredje utvändigt 2 Dixie Dore. Tredje utvändigt 4 Syrish As. Fjärde utvändigt 3 Bonaparte. Fjärde invändigt för 5 Boston Bore. 700 meter kvar till mål. Peter Untersteiner leder med 6 Opulent Tile. Jackson VS på utsidan. Ryggplädaren 1 Olympic Tile. 1500 meter. 1.14,6. Han lägger press på ledaren. 6 Opulent Tile nummer 8. Jackson VS. I andra utvändigt finns 7 Harrison Bucco. 3 Dixie Dore finns som tredje S på innerspåret. Försöker i kön gör nummer 3 Bonaparte. 300 meter kvar till mål för 6 Opulent Tile med 8 Jackson VS tuggandes på utsidan. Rygg på ledaren finns Norge genom 1 Olympic Tile. 6 Opulent Tile, 8 Jackson VS på utsidan. Där bakom nummer 1 Opulent Tile som provar VS-stretchen. 6 Opulent Tile eller 8 Jackson VS. 8 Jackson VS är stark som brännvin på utsidan för Eklund. 8 Jackson VS André Eklund. Where I long to be.
Resultat lopp 7. Här vann nummer 8 Jackson VS och André Eklund. 2 i mål nummer 6 Opulent Tile, Peter Untersteiner. 3 i mål nummer 2 Dixidor, Flemming Jensen. 8-6-2. 8 Jackson VS är uppfödd av Bove och Erik Venstra i Nederländerna. Seffen Sports i Nederländerna är det som äger. Sofia Aronsson tränar. Denna vallack efter Gustav Diamant undan Edra Böjchenvojk som är efter Urban Böjchenvojk. Ett härligt namn det där. Fjärde segern i karriärens 13:e start för denna lovande fyraåring.